trickfilm med extra material. Det här är en helt klassisk kromaki-inspelning som det heter. Man filmar allting mot en grön skärm. Vi filmar Janko och så kan vi byta ut bakgrunden mot precis vad vi vill. Sen lägger vi på det här och det här i bakgrunden och så kan vi fixa med det hur vi vill i datorn sen. Du tittar på Barnkanalen.